Var är brudarna? Hallå? Vet du var brudarna är? Har ni fest eller? Fest? Nej. Kära dagbok, i helgen stack Ullis från Åke igen. Ska jag sitta där länge eller? Men Gunillas kusin är ju singel. Kom ner så får du en ostsmörgås. Men för helvete Åke! Nej men tjenare. Jag vet inte varför han glider ner. Kanske tänkte han på att det finns fler träd i skogen. Var det kallt där uppe? Nej. Smulan har sina favoriter. Leksakerna. Kompisen. Mig. Och så Whiskas förstås. Nu har det dessutom kommit något alldeles nytt. Whiskas läckerbitar. Lagom stora köttiga bitar. Saftiga och läckra. Ännu en av Smulans favoriter. Nya Whiskas läckerbitar. Whiskas. Om katten själv får välja. Glassen som är en läsk, som är en glass, som är en läsk, som är en glass. Briss är som en glass, som är en läsk, som är en glass, som är som en läsk, som är glass. Briss. Keep your calls on hold while we're playing here, okay? Faster.